Jag var på det ena läkarbesöket efter det andra, gjorde massa hälsoundersökningar. Vad är det som är fel på mig? Varför är jag så trött? Nästan från en dag till en annan så kastade jag ut hela skafferiet och började i princip med LCHF. Framförallt så kan man inte räkna med att man är frisk och hälsosam bara för att man är smal och vältränad. Och för det andra så kan man optimera sin prestanda. Kan man bli snygg, stark och frisk på fet mat? Jag är Andreas Enfeldt från kostdoktorn.se och min gäst idag är Martina Johansson. Välkommen och tack för att du är med.